Så här. Nu reser jag hem, hem till det som passar mig. Och i Malmö är Kjell, Rose-Marie och döttrarna just hemkomna efter 2 veckors shopping i Ullared. God dag, god dag, Erko. Hej då. Nej, jag har precis kommit, Erko. God dag, god dag, samma. Mm. Ja. Ja. Allt lugnt. Ja, allt så bra ut. Okej. Hej då. Ja. Va? Vem är det där, Kjell? Fåglen. Hej då. Det är Rose-Maries fågel. Det är hon som har skaffat den. Jag är väl inte sådär riktigt överens med det, men okej. Det får vara så. Är det skönt att vara hemma då? Ja. Ja, det är det. Men det är roligt, man saknar det redan ändå, va? Men det är skönt samtidigt. Borta är bra, men hemma bäst. Här inne i storrummet har vi bara östinda. Det står lite här köket som vi har handlat där uppe. Och sen har vi hela hallen här. Gardiner. Vad är det? Det är filter. De ramarna klarar sig. Ja. Är det bra? Brukar du hjälpa till? Värliga. Jag ljuger. Nej, jag hotar utanför det lättast. Jag vill inte ha han springande mellan benen här. Utan det är lättare ut och pila med bilen, men jag gör den klart. Så sköter jag och tjejerna det här, så vi får det som vi vill ha det här. Ja, man får ju ha dem till någon nytta. Ungarna. Men man ska ju ha någon nytta. För fan. Mm. Så får du vara.